20 år 1960 fanns det i Östersjön uppskattningsvis 20 000 gråsälar. 1980 fanns endast 2 000 kvar. Gör två olika modeller för minskningen av antalet sälar under perioden. En linjär modell och en exponentiell. Okay. Hur många sälar fanns det år 1970 enligt de två modellerna? Ja. Enligt Naturskyddsföreningen finns det idag cirka 24 gråsälar i Östersjön. Okay. Jo, ska vi titta då. Den har ökat igen, enligt där. Ska vi titta på A-frågan. Så. Skulle. I är lika med kx plus m. Och den andra är y är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Vi har två punkter. När det är 1960 så är vi 0 då. Då har vi 20 000. När det är 20 år efter är det bara 2 000 kvar. Ska vi titta först på k, linjer först. Så vi måste ha k som är tjugotusen minus 2 000 dividerar med 20. Då har vi 18 000 dividerar med 20. Eller 1800 dividerar med 2. Det är 900 stycken. Än är den minskar 900 per år, stycken per år. Jag vet inte hur ska jag visa. 2000, jag började med 0. Så nu är det minus 20. Så nu är det minus 900. Okej. M är från början. Så har vi M redan där. Så har vi minus 900 X. Och där är med 20 000. Det är vår linjär. Vår exponentiell. Så har vi C är 20 000 också. Ursprungliga värde för 20 000. Så har vi, kan vi använda den här punkten då. 2 000 multiplicerar med är lika med. Just nu är lika med. Det är 20 000 multiplicerar med A upphöjt till 20. Alltså år är 20. Här är det X. Okej. Dividerar vi båda led med 20 000. Så har vi 2 000. Dividerar med 20 000. Dem 3. 2 upphöjt till 20. Så har vi 2/20. Förenklar med 2. Så har vi 1/10. 0,1. Och upphöjt till 20. Tar vi 20 rutan ur. 20 rutan ur. Så har vi A är lika med 20 rutan ur av 20 rutan ur av 0,1. Så har vi 0,891. 0, så har vi för så skriver jag här I är lika med C som är 20 000 multiplicerar med 0,891 eller minskar 11% varje år, ser du. Okej, hur många celler finns det? Så ska vi ta B nu då. Det kan en annan penna. B.
Så i negativ 900. 1970 är 10 år. Nej, inte 9000. 900. Multiplicerar med 10 och därmed 2000. Det är 20000. Så har vi 9000. Och därmed 20000, det är negativ. Och det är 11 stycken. 11000 stycken. 1970. Den andra i är lika med. 20000 multiplicerar med 0,891 och upphöjt till 10. Så har jag 20000 multiplicerar med 0,891 och upphöjt till 10. Upphöjt till 10. Så får vi 6000, 3000, 6324 stycken, cirka.